mycket välkomna till Sportnytt, till Globen och till match mellan AIK och Brynäs. Färgglada Brynäs är rött, gult, vitt och svart, började bäst, vann skottstatistiken i första perioden och går till anfall här. Kommer inte särskilt långt, det är AIK som tar över, Robert Burakovsky, Christian Gahn och Thomas Bjur. Tid 15.26, 1-0 till AIK. Frågan är förstås vad Brynäs försvaret sysslar med här. Bjur drabbas ju nästan av torgskräck där han står mitt i zon. Så ensam är han. 1-0 till AIK, andra perioden nu. Och låst, fantasilöst, trögt spel för det mesta. Men här överraskar Anders Mastin Karlsson med en maskerad dragning. Får AIK-försvaret ur balans. Gällstedt till Sjödin, Sjödin till Peter Eriksson. Det är 1-1. Pucken ändrar riktning på väg fram till Peter Eriksson. Och Rickard Fransén, AIK-backen, är lite för intresserad av just pucken. Och därför Eriksson får fri lejd. Mycket bök, stök, mycket ställningskrig, få heta chanser, målfattig. Tommy Lehmann för AIK pressar sig förbi Stefan Klockare. Patrik Kjellberg med tom bur att sätta pucken i. Prickskjuter rakt på lagkamraten Tommy Lehmann. Jättechans till AIK-ledning. Lehmann både skapar den och stoppar chansen dessutom. Fantastisk publiksiffra i Höströskull. 12 548 personer och de ser en tempo- och målfattig match som räddas av den siffermässiga dramatiken. Brynäs kom utan landslagsmannen Anders Huss. AIK fick klara sig utan backen Mats Thelin större delen av matchen. Thelin revben skadades redan i första perioden. 1-1 står sig. Mindre än 3 minuter kvar. Och Thomas Bjur forcerar in pucken tillsammans med Burakovsky. In i Brynäs också. Burakovsky slår in pucken lite på chans framför buren och där är Christian Gahn. Väldigt kallt, pillar in pucken med 2 minuter och 18 sekunder kvar att spela. Christian Gahn, 18-åringen, spelar fram till första målet, gör det andra AIK-målet själv. Men det är den fräcke Burakovsky som ligger bakom och Thomas Bjur hjälper till också. Brynäs plockar ut målvakten efter det här, satsar på 6 utespelare. Tommy Sjödin rakt i famnen på Thomas Bjur som får rena autostradan fram till sitt andra mål för kvällen. 3-1 till AIK och det är säkert försvarsspel och kämpatakter som avgör. AIK tar ett ordentligt skutt i tabell.